daylight, when the sun is shining, on a late night, on a late night, when the moon is blinding, in a plain sight, like stars in hiding, you and I burn on, but two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, we can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other, we could build a universe right here. The world could disappear. I just need you near. Nobody sees, nobody knows. We are a secret. That's how it is. That's how. That's what we uncover. Vi hörde Juliet med Uncover. Varsågod, Jörgen. Wow. Wow. Crazy banana, säger jag då. Snod hennes uttryck. Shit, alltså, jag är lite stum. Vilken jäkla härlig ton du har. Man är så jäkla rädd bara. Man sitter runt. Kommer hon att klara av den? Kommer hon hålla i sig hela tonen? Kommer den... kommer att spricka. Ibland kanske får lite liksom taskiga artikel, kan inte jag säga det själv, du vet vad jag menar, jag har inte uttalet, artikuleringen är lite sådär. Så ibland är det briljant, ibland är det liksom flawless, det är felfritt, det är magiskt, och så nästa sekund så är det så här, det var inte riktigt lika bra, men i stora hela igen, alltså, du är magisk, alltså. Fantastisk. Juliet, du är lätt att tycka om. Du har en stark personlighet. Där andra sånger ska ha problem med värme, så är värme inget problem för dig överhuvudtaget. Men jag tycker inte att det var ditt bästa framträdande. Jag tycker att det var ett dåligt låtval för din del. Och jag tycker att du gör den här låten på ett konstlat sätt. Så det här var inte din optimala kväll. Okay. Men tack för en snygg dress. Varsågod. Jag håller faktiskt med både Alexander och Anders. Alexander tycker jag har rätt i den benämningen att du valde fel låt. Den visar inte hur bra du verkligen är, men du har en grym röst. Och jag hoppas att tittarna verkligen förstår hur duktig du är och vilken annorlunda och ovanlig röst du har. Tack så hjärtligt. Tack.